Norrmalmstorg-dramat var ett gisslandrama som ägde rum 23 augusti år 1973 på Norrmalmstorg, inte så svårt att fatta. Och banken hette Kreditbanken som själva dramat ägde rum vid. Idag finns inte den banken kvar, utan det är en klädbutik. Och det ägde rum under 5 dagar. Och det var en fånge på permission som hette Janne Olsson. Han tog 4 gisslan och sårade bland annat en polis i handen och i munnen med sin k-pist. Han hade även dynamit med sig som han använde, eller ja, jag vet inte om han använde det, men han hade med sig det i alla fall. Han krävde 3 miljoner och att hans vän Clark Olsson skulle få släppas in i banken. Han fick aldrig sina pengar, men Clark Olofsson hette han. Han fick komma in till kreditbanken med Janne Olsson och de 4 gisslarna. Ja, det här var en väldigt känd händelse över hela världen. Det blev väldigt uppmärksammat. Och det har gått till historien bland annat på grund av att det var ett väldigt unikt fall då de 4 gisslan sympatiserade med Clark Olofsson och Janne Olsson. De blev typ hans vänner, och vissa rykten har gått också att någon av tjej gisslan även hade haft sex med Janne Olsson, men det är inget som finns bevisat. Stockholmssyndromet är ett namn som brukar nämnas med denna händelse, och det är antagligen en mer ringer antagligen fler, vad heter det, klockor än normalt förfördramat, men det är den korrekta bedömningen av denna händelse. Kreditbanken, här står vi förmodligen. Det är, som jag sa, här idag, det är idag en klädbutik, Acne tror jag. Och det var här dåret skedde. På torget här utanför så stod polisbilar och poliser 24/7 under de 5 dagarna som dådet ägde rum. Och här är en bild på Jan Olsson som förs bort av poliserna. Sista dagen, 28 augusti, när han hade gett upp. Varför han gav upp var för att polisen använde tårgas i bankvalvet som där Janne Olsson och gisslan och Clark Olofsson befann sig. Janne Olsson fick 10 års fängelse för gisslandramat. Och Clark Olofsson blev faktiskt frikänd, även fast han dömdes i tingsrätten, tror jag han blev släppt i hovrätten. Det har också kommit fram att Clark Olofsson lyckades smuggla med sig pengar ut efter att de hade gett upp. Hur vet man inte, han har inte sagt hur, men han har bekräftat att han fått med pengar. Vissa teorier har tro på att han stoppar upp dem med rumpan. Men ingen vet det idag. Och Clark Olofsson, Jan Olsson är fri man idag. Har inte gjort ett brott sedan dess. Begått ett brott sedan dess. Men Clark Olofsson sitter nuvarande i fängelse för narkotikabrott. Olof Palme. Han hade kontakt med Island under 2 tillfällen. Han hade också kontakt med både Janne och Clark. Totalt 45 minuter så har det bandats att han pratade med alla
Det var två gisslan och Clark och Janne då. Men 20 minuter av samtalen är bortklippta och man vet inte säkert vad de banden har tagit vägen. Men det påstås ha blivit censurerat på grund av att Palme påstått att ha sagt till en av gisslan, eller han har påstått fråga en av gisslan